Ja, hej, god morgon eller vad man nu ska kalla det. Jag sitter här och typ fixar i ordning lite eller ja, och ska på mig och så här och hitta på någonting. Jag är rätt grinig nu, eller kanske inte syns, jag har precis sminkat mig och så, men förut så var jag det. Så det syntes. Jag vet inte vad jag ska göra riktigt, men måste hitta på någonting som får mig på bättre humör och ja, inte vara så himla emo. Ja, så jag är skittrött och så är jag typ mörkrädd igen. Det är inte mörkrädd, men jag kollade på lite äckliga filmer igår och jag hatar sånt fast jag kollar på den ändå. Så då är det inte kul att vara ute sen närmare ut, för då blir jag så här super. Jag är så jävla feg för allting. Sen så käkar vi liksom choklad och jordgubbar och ja, jordgubbar går ju bra, men choklad är inte så jävla bra, så jag ska väl typ gå ut och springa eller någonting. Fast jag vill inte gå ut och springa längre för att typ, jag läste så här att det typ tänjer ut i vävnaden på hösten, så man springer så mycket så kan man få hängpattar och det vill inte jag ha. Eller alltså jag vet inte om det är sant, men jag vill inte göra det ändå. Fast jag vet inte, för det stod att om man använder sport-BH så typ det är 80% typ att hålla iväg så att man inte fick det eller sånt där. Men jag vill ändå inte springa, så jag ska väl typ, alltså jag vet faktiskt inte, gå ut och gå kanske istället. För att gymmet är stängt nu för att det är så dåligt, för stängt klockan 1 på lördagar. Så jag kan inte typ stå på crosstrainer och sånt, för det är fast. Nu ska jag typ verkligen hårdträna till sommar. Sen, ja, jag vill ju få typ en bra kropp och så. Alltså inte bara till sommar, men så här, folk vill ju att man ska vara nöjda med sig själv liksom. Jag är så sur på vissa saker bara. Som typ folk ignorerar typ och liksom att man typ inte betyder någonting några dagar senare, och sen så ångrar de sig och så ändrar de sig hela tiden. Man bara, vad ska vi göra? Ja. Så jag har nog snackat om det. Jag har typ fått världens äckligaste fyllaste pinne i pannan som är så jävla äcklig. Och det typ förstör min dag. Så jag vet inte, jag vågar typ inte gå ut och visa mig. Det är så himla usch. Så jag hatar finnar, jag kan bara dö typ. Ja. Jag är så jävla trött på de här kulorna också. Från blå, det ser helt mongo ut, så jag ska nog byta tillbaka till den vanliga. Ja. Jag vet inte vad jag ska prata om det, men jag tyckte det skulle vara kul att videolägg bara för att ta bort det andra, för att det blir så jävla mongo. Så en sak jag stäm på, det är väl typ så här, typ fettan och så här fula tjejer som klagar på en bara för att man kanske lägger ut så här bilder på sig själv. Som typ det där med solariumet, det är typ ingenting om jag jämför med andra. Och så är det typ jävla fett och min klassen typ så här. Jag ska snacka skit om mig bara för det. Men jag bryr mig inte, men ändå. Det är så störande i alla fall. Så jag tycker folk borde typ få lägga ut vad de vill egentligen. Bara man typ kan stå för det själva liksom. Ja. Det är typ 2012, det är liksom 1800-talet om man säger så. Så ja, det är typ bara avundsjuka försöker som störs upp sånt egentligen. Men ja, jag har inte så mycket att säga direkt. Ni får alla typ prata med mig om ni vill, för det är kul.
Men hejdå.